känner att jag väljer att göra så i hela när jag gör mig. Nej, men då, det är ju kanon. Va? Vad sa du? Jag skojar bara, jag skojar bara. Hon levererar bara. Hon är duktig med sågen. Grym med sågen. Din jävla mästare. Va? Har du testat någon tjej? Nej, faktiskt inte.